Ingen konst passar vårt sinne på det sättet som film gör och går direkt våra känslor djupt ner i våra själars mörka rum. Ingmar Bergman. Det är där jag vill vara. I våra känslor. I våra själars mörka rum. Där vill jag vara med mitt berättande. Dit vill jag gå för att ge en röst till det som inte vill se eller kan se. Mitt namn är Oliver Drake, 26 år gammal, och allt började när jag var liten. Då kom över min pappas gamla kamera med video 8-kassetter. Till slut förstod jag, efter flera buntar av texter, USB-minnen fulla med olika manus och flera timmars filmat material, att det är film jag ska göra. En dokumentärfilmsutbildning och två kortfilmer senare så är jag säker. Och jag förstår också varför. Drivet ligger i att försöka förstå sig på en person och sudda ut de osynliga gränserna som finns mellan oss människor, som vi själva bygger upp när vi inte förstår oss på en människa. Så syftet med kortfilmen Fylghia är att bidra till att vi människor ska försöka förstå istället för att döma. Vilket är svårt. För ibland vill vi inte förstå. Men när vi förstår det vi inte vill förstå, det är då vi når ner in i våra själars mörka rum.